Sjöberg tappar. Oh, den tas undan på mållinjen. Och där är det mål. Hudiksvall tar ledningen med 1-0. Och det är... Löpa igenom på högkant. Men det är Kristoffer Lindberg man-man mot Lewis Whiteley. Och en man-man, han är en mot fem. Och han ser till att han skapar sig ett bra läge. Och han gör det fantastiskt bra gjort. Han är en mot fem spelare. Han är i princip en mot sex om vi räknar i målvakten i Östersund. Kristoffer Lindberg. I luften i... Ja, här då, Kristoffer Lindberg. Chansen! Och där... kommer ju 1-0. Kristoffer Lindberg först som kliver fram. Mycket uta igen på här kört hampen. Lindberg startar fram. Lindberg där. Brolin in i mitten. Och Ridvan Bian ska han få göra ett mål. Fram Johan Brolin på högerkanten som når in i straffområdet. Och där kommer då målet från Kristoffer Lindberg. Nu har han varit på tungan för oss i snart 10 minuter för andra halvlek. Uff. Kristoffer Flakapten kunde bryta, men nu är det Huff igen. Kristoffer Lindberg hittar ut till Ridvan Bejan som har varit riktigt pigg på högerkanten. Går inåt och skjuter ett bra skott, men Eli räddar. Tvingas stressa ut den där bollen och då ger det anfall för Huff istället och Kristoffer Lindberg med den där finten. Fantastiska läget för Kristoffer Lindberg som fortfarande har bollen. Pass, om man får säga så, av Kristoffer Tegelin som blir förbisprungen. Det är Kristoffer Lindberg. Och nu kommer en sån här löpning som det är tufft för nummer 4, Kristoffer Tegelin, och för målvakten Erik Lund. Det är bra gjort av Kristoffer Lindberg. Det är så nära att han lyckas med den långa löpningen. Är fruktansvärt kvick när han får upp farten. Det är mycket bra spel och det sista som händer i första halvlek är ett ribbskott. Och det är Kristoffer, speciellt på hemmaplan. Många mål har man släppt in på en par år. Kristoffer, har koll på det här? Ja, det... extremt lite i alla fall. Ja. Oj, det är ett bra spel, väggspel där Kristoffer Lindberg och kommer fri och... Inte inlägg. Först på där Hudiksvall. In i straffområdet och Brolin. Brolin har... Där ja, på höger kanten Lindberg. Ska han utmana. Han springer mot mål och slår in den. Och räddas på mål igen och skott in. Och berätta att vi kanske inte tänker lägga oss i skyttegravarna och vänta på Kristoffer Lindberg. Perfekt macka där till Kristoffer Lindberg. Kan han komma till avslut också mot Andreas Forsgren. En bra boll av Jonas Karlsson är till Kristoffer Lindberg som med sin speed försöker utmana Östersund försvaret och gör så också. Men ut till Lindberg som kan, ja, han får inte till skottläget sen idag. Så Lindberg igen, där kommer skottet och så stöttas Kristoffer Eriksson och så är bollen mål. Med boll. Därefter så går han in och har vunnit bollen en par till gånger. Lindberg då, Kianzener. Ja, attackera bollen bra, bra. Lindberg är 2-3 då. Och sen utanför så tar han vad bra. I uppled. Dahlström upp till Lindberg. Lindberg har Brinkman emot sig. Starkt av Lindberg där. Får fram den till King. Nu är det livsfarligt. Bra i passningsspelet. Oerhört skickligt. Brinkman jätteproblem ute på sin kant. Det är farligt. King. Oj. Lindberg var det som slog in den där bollen. Och där gick det fort återigen. Verkar inte allt för skakad av den där armbågen. Slutändan. Kristoffer Lindberg tränger sig fram och får nästan. Hudiksvall som har tagit tag i taktpinnen på ett bestämt vis här. Oj! Kristoffer Lindberg har sett bra ut. Den här matchen också. Ett fint skott där. I den sista tredjedelen. Han får inte stämma. Här kommer Lindberg! Ja, det är så nära. Han vill ha den. Skulle ha haft den. Får den inte. Här är Lindberg istället. In i straffområdet. Lindberg
Och till Löv! Kolla på Löv! Och han lyckas! Här är... Ta sig förbi Stefan Grönlund, kommer runt. Inspel. Ja, rejält tryckare på han Lindberg där. Han typ lyfter från...